Olausen emot, kommer runt, spelar in i bollen och det är 1-0 till bortalaget. Och det är mål! Det är mål! Och bra inlägg, Stankovic i mål! Väldigt fint, Stankovic kör! Och där är de först och det är mål. Hamnar bollen hos Hassani som prickar in den. Vilket mål om nu. Sängren där. Kickar och bort det där. Hassani och Ragnar. Nej, det är mål. Bollen är mål. Arber Hassani. Nu kommer Husqvarna fram igen, nu är ny chans. Det är satt 1-1, ja. Nummer 7, Arber Hassani. Ja. Gör det. Inspel, Hassani. I mål. Och i mål. 1-0. Till Sankovic och gör 3-1! Väldigt vinst! Och vad är det med Abidovic? Han gör mål! 1-4! Och väldigt vinst, Sankovic gör 1-0! Hermansson, Hermansson, mål! Erik! Oh, Hamidovic! Och Hassani sätter in. Det är ett mål för Husqvarna. Stankovic lyfter in den. Det finns en spelare att se upp för. Åh, skott! Oj, oj, oj! Vilket skott! Kommer 2-0, ja! Oh, där kommer 3-0! Där kommer 3-0! Det finns inte straff på
kommer det så kommer Amir och han gör 1-0. Hassani får bollen nästa frida och kan ta ett avslut. Och det är... bollen där fram till Hassani till fristående Johan Ibrahim. Kommer runt där, skjuter, han skjuter i mål. Johan Ibrahim utmanar, han kommer runt där, går till skott. Ball, skjuter och gör sitt andra mål. Byten höjer på den på hörn och det går nästan i mål. Frågan är han inte...